Hej, det här är Niklas Folkegård på kursen 3D-modellering och animation i open source-miljö. Det här är en del av uppgift 5 på kursen. I den här videon ska vi måla en textur direkt på ett objekt i 3D-miljön. Så börja med att markera den tionde sfären och ge den ett nytt material som du kallar för Texture Paint. Och skapa en Image Texture-nod. Och koppla in den till Principled BSDF-nodens Base Color-värde. Och låt den använda sfärens UV-mapp. Istället för att klicka Open på Image Texture-noden, klicka på New. Ge texturen ett namn. Och ställ in den att vara vit och utan alfa. Och klicka OK. Öppna arbetsytan Texture Paint. Och jag zoomar in lite extra på den här sfären. Jag kan till och med isolera den, antingen med divisionstecknet på det numeriska tangentbordet eller View, Local View och Toggle Local View. Nu kan du måla direkt på objektet i fönstret till höger och direkt på texturen i fönstret till vänster. Du kan trycka F och röra på musen för att styra hur stor pensel du ska ha. Och du kan välja färg genom att högerklicka. Du kan också ändra inställningar direkt i fönstret. Här uppe finns inställningar för verktyg och tittar du i tool-listen här så finns också massor av inställningar. Och verktygsinställningarna finns även i egenskapsfönstret till höger. Måla en enkel textur i svartvitt. Jag nöjer mig med ett enkelt ansikte av några streck och kryss. Och nu gäller det att inte glömma att spara den här bilden. Håll musen över det vänstra fönstret. Här i Image-menyn ser vi en liten asterisk över Image. Och det betyder att filen inte är sparad. Jag trycker där och väljer Save. Och då vill programmet att jag ska spara det här som en extern fil. Och då gör jag det under namnet handpainted.png. Och som du säkert kommer ihåg från när vi renderade julgranen så går det också att spara filen genom att använda tangentbordskommandot Alt-S. I nästa video ska vi använda en textur för att växla mellan material på en yta. Vi ses i nästa video. Tack och hej!